Det var en gang. Nei. Det var en gang. Lekk av flikker og som Chloe skriver en saga. Som bodde i et husker man pepperkakshus? Pepperkakshus. Pepperkakshuset. Den er små, tror jeg, søt. Den regner det, og så pepperkakshus blir trost. Husker man hvor jeg hadde? Vi. Sen. Med ojet og norske. To. Ja. Två eller en. Två. Det heter ø. Ja. Er. Gi. Gi. Som började. Som i. Började. Som började här. U här. Aha, du har inte skrivit. Ja, J. Ja, J som J. Alltså B, Ö, R, J. J, ja. J nokta ruspe då. Här. Aha, ja. A. D. E. Började. Och då började. Hur ska man regna? Regna. Du kan regna. Regge. G. G. Skriv G. G. Men vi ska skriva regna. För ja, G. Först. Nej, väl inte. Ja. Regge. N. A. D. E. Regnade. Regnade. Och då började regna. Då började regna det. Du skulle skriva att då började regna. Började regna. Ja, det regnade. Men jag sa regna. Mm. Inte regn. Det står regna. Mm. Regna. Ta bort och. De två. Mm. Regna. Och det. Skriver du bok? Ja. Nästa sida. Du ska skriva här. Här ska du skriva. Det.
Som har den liksom. Du skriver pepparkakshusen. Breve, nei, du måste väl skriva bleve. Ja, be. Inte ära. Belev. Breve. Ja, all, eller. Belev. Ja. Ja. Blev. Blev. Pepparkakshus. Vänta. Då brev pepparkakshus. Pepparkakshus. Hur skriver man pepparkakshusen? Huset. Ja, pepparkakshuset. Pia. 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 Och Pia. Vänta. A, R. A, R. Okej, det behöver vi inte säga. A, R, K. K. A. K. På S. Oj då, det var inte kass. A, vad är det? K, A, hastig. Pepparkakas. Pepparkakshus. Pepparkaks. Står pepparkaks. Huset, okej. Okay. Hus, pepparkakshus. Huset. Huset. Vänta, vart är huset? Hus. Smälta. Ett. Ti. Ti. Huset. Smält. Huset. Ser man började. Falla ner. Nej, började. Smälta. Började. Hur ska man började? Vi lev till pepparkakshuset. Sönder. Huset. Sönder. Det där. Då brev pepparkakshuset. Sönder. Huset. Paj. Smäll. Ja. Falla ner eller? Hur ska man sönder? Smälta eller? Sönder. O. O. Vad då tar man åt det? Vad var det? O. Aha, okej. Okay. N, D, ja. Bra, bra. Kjøk, først må jeg bare... Nei, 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 nei. Okay. Tack Chloe. Hej då. Det var jättefint saga. Bravo. Ja, det blev konstigt. Kan du säga på autograf?